Hej och välkomna tillbaka till en ny vlogg på kanalen. Idag så ska jag ha kalas. Så mina föräldrar kommer alldeles strax. Jag har fixat mig så och nu så tänkte jag att jag skulle göra färdigt tårtan. Selma, vad ska du? Hallå. Inga misa där. Nej. Jaha. Ja, ja. Där skulle hon vara. Tårtan står ju här. Stått sedan igår kväll. Så jag ska lägga grädde runt om och sen pynta den. Jag ska bara säga det. Jävlar vad ljusröst du fick. Vadå? Vad säger du? Ja, men jag kan få det ljusröst som jag ville prova. Tjo, vi har inga ljus. Får passa. Kolla så fint. Oj, oj, oj. Tova 22 år. Känns konstigt mamma att få dekorera sin egen tårta. Varför gjorde inte du tårtan till mig, Sebastian? För att det hade inte blivit så fint då. Taskigt. Här har vi presenterna. Dagens fångst. Ja. Bra att ha det här. Selma har varit jättesocial idag. Pass fram hela tiden. Jag fick en palm också. Den står där ute nu. Katterna åt upp den. Så förhoppningsvis så blir det inte minusgrader så den dör. Så det blir jättebra sen när vi ska fixa på balkongen. Hej Selma. Vi har beställt pizza nu. Så vi väntar på den. Det var typ 50 minuters leveranstid. Så vi får se när den kommer. Nu har vi fått vår pizza som vi har beställt. Jag beställde en vegan pizza, så det var vegan ost, tomatsås och sen sallad ovanpå. Hej Sebbes pizza, vad var det? En King Kong. En King Kong. Pommes, kebab, ost, skinka och tomat. Hej och god morgon. Idag fyller jag år. Jag har tittat på stand-up och jag har ätit tårta. Och jag och Sebbe har tittat på TV. Mm. Och nu ska jag få min present. För jag... 50 timmar. Jag ska få 2 aprilpaket på Sims och Sebastian. Jag fick ju Simsen och så här, jag spelar lite. Sen kom jag på att jag ville fixa mina naglar för att jag... tänkte jag ska spela in några sminkvideos imorgon, så då vill jag gärna ha fina naglar. Så jag fixade... Jag gjorde med lite... glitter. De är... Ser man? De är inte så långa. Det har tagit jättelång tid. Jag började typ vid 1:30 eller någonting. Och klockan är snart 3:30. Så, nu kan ni se lite närmare hur det ser ut. Det är fullt med katthår också. Så här. Lite fläckiga, men jag orkar inte bry mig. Vi var en snabbis på ICA och köpte lite nacho chips. För jag var sugen på det och lite kaffe, eller mjölk till kaffet och lite sånt. Alltså det var faktiskt riktigt skönt väder ute. Det blåste knappt ens kallt. Siri satt här när vi gick där ute. Så kallade sig på henne och hon trodde vi kom in i lägenheten igen. Så hon blev skiträdd. Men gjorde vi inte. Nej, jag har inte pillat i den. Ska du också sitta då? De längtar tills balkongen är inhägnad. Nej, men jag ska hälla upp mina nacho chips. Jag håller på att koka ägg också, som vi har. Vi har jättemånga såna här. Bunkrade upp med nacho ost dip. Jag ska visa en jätteenkel maträtt. Som går snabbt att göra och som är jättegod. Så jag håller på att koka upp vatten nu för att jag ska koka pasta. Så jag ska bara ha såna här. En konserv med champinjoner, vitlök. Jag har fryst spenat. Hackad spenat. Matlagningsgrädde. Och sen valfria kryddor. Så jag har pressat vitlök och så steker jag det här i vegetabiliskt smör. Nu så häller jag i champinjonerna. Jag försöker liksom få dem lite knapriga.
Nu har svampen fått lite yta, så nu kommer jag lägga i spenaten. Så häller vi på matlagningsgrädde. Detta är en sån här liten extra grej man kan göra. Behövs inte för receptet, men jag tänkte lägga i lite ost. Bara för att använda lite saker som så här ligger i kylskåpet. Salt, lite peppar, lite lökkrydda. Sen så har jag en sån här tryffelspray. Som jag sprutar i lite. Jag häller lite olivolja på min pasta. Bara för att jag tycker att det ger en väldigt god smak. Maten är klar. Alltså jag hade bestämt idag att jag absolut inte skulle sitta och redigera, utan jag bara skulle chilla. Vad har jag gjort nu? Jo, jag har suttit i soffan och redigerat en hel vlogg. Hej! Idag är måndag. Så detta blev den tredje dagen i denna vloggen. Jag håller på att filma just nu med min kamera, så jag vloggar just nu med mobilen. Det är därför den står lite konstigt. Det är svårare att placera mobilen. Idag har jag en sån här dag där jag har ögonfanslim i hela ögat. Nej, men jag håller på att spela in massa sminkvideos till min Instagram. Så jag har precis gjort färdigt den andra sminklucken, tvättat av den, ska återfukta huden, ska faktiskt lägga på SPF denna gången, för att jag tänkte att jag skulle gå och hämta ett paket som kom till ICA precis. Det är min Look Fantastic box. Min hud börjar bli lite torr nu. Det är nackdelen med att göra, alltså flera sminkningar på samma dag, det är att huden tycker inte det är så kul. Men jag tänkte att jag ska göra lite lunch nu innan jag går och hämtar paketet. Om ni är intresserade så är det så här det ser ut när jag filmar. Jag har mitt sminkbord i bakgrunden. För att jag tycker det är en bra, alltså det är bra bakgrundsljus, för att det blir ljus i bakgrunden. Plus att det liksom, där är någonting. Det är inte bara vitt och tråkigt typ. Och sen så har jag ett sånt här typ datorbord från Ikea. Har fram lite smink som jag använder. Och så ögonskuggsborstar. Så har jag min kamera här och min ring light. Fy fan vad jag kände av pollen nu. Direkt när jag kom utanför dörren. Bara kände hur jag bara ögonen började rinna. Bara kände hur jag behövde nysa hela tiden. Men det kan man inte göra när det är folk omkring. För då blir man dödad. Jag fick ju hålla mig hela vägen. Åh, fy fan. Så här är månadens box. Hej Siri. Jag har fortfarande inte tagit undan alla födelsedagspresenterna än. Så, ska vi öppna. Kolla. Nice. Oh. Och en produkt från Bella Pire. Jag har en bronzer från Bella Pire. Eller hur man nu uttalar det. Så jag tycker det är jättebra. Simma. Nu är jag faktiskt färdig. Jag har gjort alla sminkningar. Jag har spelat in en video till YouTube. Och jag har gjort en... Jag har gjort hudvård. Och filmat det. Och jag använde en ny ansiktsmask som jag fick i Look Fantastic-boxen. Som jag bara hämtade. För jag, det var en återfuktande ansiktsmask. Och jag kände verkligen att min hud behövde detta efter att jag... Har tagit på smink, tvättat av, tagit på smink, tvättat av. Jag ska bara städa upp här lite. Jag ska importera mina filer för mitt minneskort. Fallas. Och sen måste jag importera allt jag har.
och sen radera det. Jag lagar chili con carne. Eller chili sin carne. Nej, men hon vill där någonting. Vad är det som är? Hej. Hej. Hej kompis. Jag fastnade vid datorn. Jag har suttit och redigerat bara. Jag spelade ju in ganska mycket idag. Så jag gick igenom allting och redigerade så att det är färdigt. Sen nu så har jag de två dagarna som kommer. Ska jag inte vlogga. Så då har jag lite annat planerat som ska göras. Redigera bland annat. Och jag har så mycket redigering att göra. Alltså så himla mycket. Så jag behöver verkligen ta itu med det. Alltså det känns som batteriet börjar ta slut i denna. Min Foreo. Men jag vet inte, alltså byter man batteri på den? Jag har en Foreo Luna Play. Okej. Om det är batteriet man byter på den. Alltså de typ fyra senaste vloggarna jag har spelat in har varit så jävla dåliga. Det har verkligen inte varit något innehåll. Och det har verkligen varit skittråkigt. Och det har bara varit skit. Så det är därför jag bestämt mig nu för att jag ska inte vlogga varenda dag. För att det blir inte bra. För att det blir för utdraget. Och så det har varit så fint väder idag. Och igår. Och det är liksom varmt. Det var typ 14 grader. Så det har liksom inte varit så här isande svinkallt i vinden heller när man varit ute. Och alltså vi fixar balkongen. Så man typ kan sitta där ute och typ äta frukost eller något. Sitta där ute med katterna. Men vi har sagt att vi ska fixa den i början på maj. Och självklart kommer det komma en video på det. Jag kommer visa hur vi bygger kattnät. Och jag kommer visa när vi lägger trall och när jag inreder och så här. Det kommer komma. Jag hoppas i alla fall att ni har tyckt om den här skitdåliga vloggen. Ni får ha det så jättebra. Glöm inte att lämna en kommentar innan ni lämnar videon. Hejdå.